Torvald var just färd till Australien av fjacka. Han skulle vara där och gå att trutja viker. Åh helvete det flott. Hicka steingrot här ivre. Torvald får rivet lätta steingrot jag kan annars. Åh helvete det steingrot är störst. Kommer ivre att steingrot nu trackar jag nå en lutlan stein. Fotafett är fer av mig. Och han får till helvetesjögna myrstål. Vattnet var så kallt och vämmelt, inte en gång fänen är trivs i det. Åh helvete det är kallt. Jag frist ju fingrarna till mig. Jag har en skattarkista. Ja, och en skattarkista med det. Jag må fara lätta mig skattarkisten upp. Jag vill gärna sådja vad det är igen. Och i skattarkisten lammar man sig som man inte ser så gärna får hemmanfra. Fingrarna var krullar upp i anus och höttetjärna var högt där vid tandstycken. Mamma, tyck med det och fingrarna i anus nu. Detta var inte en testpelition för en unga man som han. Men brottliga han ju ulti också i bakgrunden. Jag kunde också vara dötter vad hon har gjort där. Detta var 5 jote dvörkar som ville taka löjvi av honom. Är du bil? Är du hus? Ska husen målas? Den närgande hus också allt ska futjas. Folkaflockren, vi futjar framtiden. Och vi tar en kunder. Finns ju ferielön. Vet du inte vad du ska bruka den till? Fra 1. maj skruvar vi prisen får upp. Tja sev. För mer info skriva till 1414. Vanlig sms-taxter plus 20 kronor. Och vi blir att vi lösning klockan 6. Till ta lägger Gunnar Nolse plater då. God dagen og velkommen til Beintar 6. I dag blir det en farlig cocktail av sponskon sambarøtmen, og her vil eisne svinke ut det mer ekvistlige og okjenta trash metal i Tyskland. Det første leie heter Samba Song. Torvald älskar jag, du ligger inte sväver i sofen i attra. Jag har gjort övra, kom och fattar. Torvald har ju slett inte blivit ett av fjackar av löjve. Sannheten var att han av alla jammen från Holsen och 9. Han var bara såna av köksgolven. Nu svingar vi så ivrig av mera okända trash metal musiken ur Tyskland som ligger längt från att mera bleta och mjuka samba ur Spanien. Selber denken, snickert deine Stärke.